Då kör vi igång helt enkelt. Jag ska börja med att berätta lite grann vad det här är. Det är ett livesamtal mellan mig, Emma Lindqvist, som är politiker i Region Västerbotten för Miljöpartiet, regionråd, med ett starkt intresse för jämställdhetsfrågor, rättvisefrågor. Jag har under hösten, började lite grann i våras, men mest under hösten har jag haft ett antal livesamtal med olika män bara om de här frågorna. Jag har varit lite sådär i våras, fick ett litet sammanbrott och kände att nej, nu vill jag prata med män bara om de här frågorna. Höra er syn på det här. Du, Tor Rutgersson, jag har läst din och Ida Östenssons bok Allt vi inte pratar om. Jag har lyssnat på ett föredrag med dig när du var på universitetet för något 2 år sedan kanske. Du är författare, folkbildare, föreläsare. Och också behandlar ju en hel del ämnet psykisk ohälsa. Just det. Vilket ju också är, jag tycker, ett mycket, mycket intressant ämne. Det skulle jag kunna också göra en samtalsserie om. Hur vi möter den, eller vad vi har för verktyg att möta den här världen som vi lever i, tänker jag. Men du, kan inte du börja och berätta lite grann? Alltså, jag tänker så här, vi kommer att prata 25-30 minuter och jag tänker att jag skulle vilja prata med dig om dels kopplingen psykisk ohälsa och jämställdhet. Och så sen också lite grann mansrollen och, ja, det kommer vi att komma in på, men mansrollen och men vad är det som är så himla dåligt med den? Eller det dåliga i det. Och vad är det som är bra också, som vi kanske, någonting som vi ska bejaka och ja, lyfta. Men är det någonting som du vill säga om dig själv innan vi kör igång? Nej, jag tycker du har fått med det mesta. Liksom, jag skriver, frilansskribent, författare liksom, och håller på lite med folkbildning på olika sätt. Just nu har jag en sån här så kallad man-cold då, har vi konstaterat här. Att det var inte så mycket på termometern, men ändå mår jag fruktansvärt. Så det kanske vi kan utforska vad det beror på. Vi tar hänsyn till det då. Ja. Ja, Bra. men du, det är bra att du säger det. Men du, börja berätta om varför psykisk ohälsa, varför är det ett intressant område för dig, eller varför skriver du om det? Jag skriver ju om saker som berör mig på liksom, personligen. Det är liksom en bra ingång tycker jag. Och sen om det är svårt eller liksom om det finns motstånd eller tabun eller sånt där, då blir det extra intressant att fortsätta. Då kanske det också är intressant för andra liksom. Och jag har ju då panikångestsyndrom och har liksom haft depressioner och sånt där. Nu har jag ju fått också diagnoserna atypiska autism och ADHD, så att mycket det hänger ihop liksom, på ett sätt som jag inte visste innan. Men det har ändå präglat mitt liv ganska mycket, psykisk ohälsa på olika sätt, och då har jag velat utforska det, både i poesi och i romanform. Och faktum är att nu på lördag kommer ju nyutgåvan av min bok Inställd på grund av panik, som handlar om panikångest och tvångstankar och depression. Så att håll utkik Just. efter den. Så att lyssnarna får veta lite grann om den boken, vad riktar den in sig på mest? Nej, men det handlar lite om hur det känns att ha exempelvis då panikångestsyndrom eller en depression, lite tvångstankar, lite ätstörningar. Men det är en roman som följer liksom en kille som blir sjukskriven från jobbet, som behöver upptäcka andra saker i livet än de som han har hängt upp sin existens på innan. Andra värden liksom. Och starta någon slags resa då mot acceptans, mot att se en framtid liksom. Så att det är mycket som
spela in från erfarenhet jag haft i mitt eget liv och saker jag sett runt mig. Men det är ändå en jag fick det berättelse med olika karaktärer och så. Han blev lite kär i sin psykolog också. Så att, lite drama på det sättet. Mm. Just det. Men du, om du skulle koppla ihop då, för min föreställning, det är lite grann att det här med att må psykiskt dåligt, det vi ser i statistiken, det är ju att det är allra flest kvinnor som är sjukskrivna för utmattning till exempel, psykisk ohälsa. Är det så, tror du, att det är flest kvinnor? Kan det också finnas någon slags typ mörkertal bland män? Och är det en större skam för män att må psykiskt dåligt? Ja, men den där statistiken är ju lite dubbel, va? Alltså, precis som du säger så är det ju fler kvinnor som söker vård för psykisk ohälsa. Och vi vet ju också liksom när det gäller obetalt arbete på jobbet och hemma och så, att kvinnor ofta är projektledare och att just utmattningssyndrom då är en ganska tragisk men logisk följd av att liksom alltid behöva hålla alla trådar överallt och så. Men samtidigt vet vi också att män söker då vård i mindre utsträckning än kvinnor, alltså söker inte hjälp, och det gäller både fysiska och psykiska åkommor. Men det betyder ju att det går längre innan andra får veta. Men lyckas ju, om vi får använda det uttrycket, det är ju lite dubbelt i sammanhanget, men med suicidförsök i större utsträckning än kvinnor till exempel. Så även om det är fler kvinnor som då kommer i kontakt med vården för att de har försökt ta sitt liv, så är det fler män som tar sitt liv. Så det finns lite olika statistik som är, ja, som är intressant på olika sätt. Men jag tror absolut att mörkertalet är stort och att vi har liksom ett problem när det gäller män. Att de inte, eller vi inte, söker hjälp förrän det kanske är för sent. Och då går det också ut över andra på vägen. Män är överrepresenterade när det kommer till missbruk, när det kommer till liksom att utsätta andra såklart för våld och övergrepp. Och när män mår dåligt mår andra dåligt också runt omkring. Va? Så att det blir ett samhällsproblem till slut. Just det. Och det, då är det det problemet vi, liksom, det är då vi reagerar. När det går ut över andra. Och då är det det man fokuserar på framförallt. Ja, du kanske skulle fundera på varför då det verkar vara svårt för män att liksom prata om hur de mår eller söka hjälp eller vad det är för hinder som ligger där och orsakar större problem då istället för att få hjälp snabbare och därmed må bättre snabbare, så blir det en utdragen process som kostar lidande och kanske också för samhället pengar när det liksom blir större problem. Mm. Alltså jag har ju hört av, jag undrar om det var, ja, jag har hört i alla fall att av de män som har dödat sin sambo eller partner så har 6 av 10 sökt hjälp i vården men inte fått den. Alltså inte sökt hjälp för psykiska problem men inte fått det. Det säger ju en del om vården också, tänker jag. Ja, det gör det väl, och det kanske är liksom ett problem som hänger ihop med det här men som också är separat, att psykisk ohälsa inte alltid tas på allvar, att du behöver kämpa ganska mycket för att få rätt vård och rätt hjälp. Men när du mår dåligt så är det väldigt svårt att liksom insistera och tjata och sånt där, så att då är det många som faller mellan stolarna såklart. Ja, och jag tänker att det är ju, jag menar, våra fördomar och normer sitter ju överallt, och även i vården så ser man inte män som lika, alltså, ja, att man har en fördom om att det är kvinnor framförallt som mår psykiskt dåligt. Men du säger så här, då, när män mår psykiskt dåligt, då blir det liksom en då blir det till slut går det ut över andra, kan man säga då. Mm. Men hur är det kopplat då till mansnormen och manligheten? Varför går det så långt? Men jag tänker att ett av svaren, det finns ju ofta flera svar, det är komplexa saker det här, men det är väl att män saknar ett komplett språk ofta, alltså för, och då menar jag språk på det sättet att kvinnor och andra kanske har en verktyg för att uttrycka att de är ledsna eller att de är besvikna eller
sorg och till viss del också glädje, medan män ofta pendlar mellan liksom ilska och kanske någon slags tuffhet eller någonting. Alltså det finns mycket mindre, paletten är mindre på något sätt, för vilka uttryck som finns tillgängliga då, om man inte har jobbat på det här eller funnits i en miljö som har varit mer tillåtande för mäns känslouttryckningar. Och då brukar man ju prata om att vi lär oss liksom ett socialt språk när vi växer upp, och för killar så är det ofta liksom kopplat till någon slags fysikalitet, att liksom slå varandra på armen eller att bråka, skojbråka och även bråka liksom mer allvarligt på rasterna så i skolan, liksom att det blir ett sätt att uttrycka sig. Men det är väldigt begränsat, och i högre ålder då, om du inte har lärt dig fler, om du inte har fått fler verktyg eller lärt dig liksom fler språk, så är det klart att då blir det problem om du har ett våldsamt liksom känslospråk och applicerar det i en parrelation till exempel. Men du, och hur kommer det sig att du är liksom har funderat på det här och ja, på de här frågorna? Ja, det för mig började ju liksom med en sommar där jag befann mig liksom både mellan bostad och förhållanden och kände mig ganska misslyckad, och upptäckte liksom att jag hade en ganska destruktiv, att jag tog till destruktiva mönster liksom, med alkohol och mycket dating och sånt där, att det liksom var ett försök att boosta mig själv med någon slags stereotyp, ja, men någon slags stereotyp beteende kopplat till manlighet kanske, och det förvånade mig att jag liksom gjorde det, för att jag tänkte att jag var liksom mer att jag var smartare än så, men det var jag inte, och det sitter så djupt i oss att när vi känner oss osäkra så söker vi oss till saker som då är normativt accepterade och därför kan ge liksom status. Även om det bara är för oss själva så kan vi känna en trygghet i det då, liksom etablerade exempelvis könsnormer, och att följa dem kan liksom bli någon slags falsk trygghet. Men kopplat till det här, det var samma sommar då som det var mycket övergrepp på festivaler, och Ida Östensson, som jag skrev allt vi inte pratar om med, skrev på sin Facebook om att killar måste prata med varandra, och det blev starten till det med killmiddagar då. Som jag också läste och tänkte att jag skulle testa det, att det liksom slog an de temana som jag själv gick igenom den sommaren, så att jag ville göra det. Och då tyckte jag att det var ganska svårt, att vi mest pratade om hur saker borde vara och inte så mycket om hur vi faktiskt var. Så det hörde jag med tidigare, så att vi kanske behöver göra liksom någonting som pushar på, som gör det lättare för människor att delta i den här typen av samtal, liksom, som inspirerar. Så att vi hade liksom en vag idé om att göra någon slags bok eller vad det kunde bli till slut. Och sen tog det ganska lång tid, men det blev en bok, en podcast och ett spel och föreläsningskoncept och allt vad det är idag. Liksom. Så att man kan säga att det var din resa att skriva boken också? Ja, precis. Det är liksom så det tenderar att fungera för mig, att om det finns saker i mig som skaver eller som är svårt, så vill jag gärna utforska det, och ett bra sätt för mig att göra det är att skriva helt enkelt. Just det. Alltså jag tänker på när du började så här berätta om, ja, men att du kom in, halka in i de här beteendena när du var i en sårbar tid i livet. Så tänker jag så här, jag har två små barn, och där blir ju liksom de här, är man liksom, vill man motverka könsnormer, så blir det här väldigt tydligt i många sätt i livet på, när man har små barn, hur omgivningen liksom påverkar. Och jag kan så här ibland bara så här kapitulera, du vet. Alltså jag bara känner så här, men köp de där typiska liksom presenterna då, gör det, jag liksom orkar inte kämpa längre. Och att kapitulera, det är ju verkligen bara så här, halka ner i de här spåren, och bara, det är ju jätteskönt att bara låta alla andra, ja, men det är ju allt från marknad till andra människor liksom bara på bestämma hur vi ska göra. Kan du förstå det där, att just att det är som en vila liksom i att vara i de där normerna? Absolut. Men varför är vi då så här? Varför är vi ett gäng som bara tycker att det är skitjobbigt ändå att vara i de här normerna?
Jag tror att det skaver för många. Samtidigt som vi söker den tryggheten så är det inte liksom, den ramen är stor nog för allting vi är och vill vara och kan vara. Men sen är det lite komplext för att det är inte så nödvändigt att normativt typiska liksom killsaker eller tjejsaker är dåliga. Att det liksom är så att amen, tjejer får inte leka med dockor eller vad det nu kan vara. Utan det är ju alldeles utmärkt. Problemet blir ju när liksom det är någonting som förväntas och tvingas på liksom, och också värderas olika. Så det är ju ett parallellt problem tycker jag, att liksom vi då har valt i någon slags jämställdhetssträvan att också värdera typiskt tjejer saker lägre till exempel. Att det liksom är så här, ja men du borde göra det som killarna gör istället. Mm. Så det är liksom inga självklara lösningar på det där. Mer än att vi måste försöka hitta sätt när det gäller barn då att ska vi säga, vad ska vi kalla det för? Buffén av saker ska vara så stor som möjligt och liksom inte förbestämd. Att det ska vara glädjen och upptäckarlusten som får styra. Mm. Och att det trots allt, liksom, när man kommer i det där då, det blir liksom ändå, det blir för trångt liksom. Det blir en... Men hur känner du när det blir för trångt? Vad blir din känsla då? Och vad inom liksom, vad är det liksom inom det känslomässiga som det är jobbigt, eller är det inom något annat liksom? Hur känner du att de här normerna blir? Mm. Nej men det är väl alltså, tydliga exempel är väl när den förväntas kunna saker exempelvis som man inte kan, eller är intresserad av saker som man inte är intresserad av, att det kan liksom kännas som att jag borde vara det och så skäms jag liksom, till exempel, va? Att jag inte är praktiskt lagd, eller jag har inget körkort, eller jag gillar inte att bygga och meka och sådana saker. Men sen är det också så att det finns liksom många olika normer samtidigt, och det finns liksom många olika manligheter också för den delen liksom. Och då måste jag ju titta på vad är det som ger status i olika kontexter, olika miljöer, och som vi då förknippar med män i den kontexten. Och då blir det intressant att se, finns det saker då som vi tar med oss mellan olika kontexter? Att på ett ställe är det liksom status, ger status att kunna lyfta tungt. På ett annat ställe så är det status för en man att plugga feministisk teori till exempel. Att det liksom är, kan vara helt olika saker som då kopplat till manlighet ger status baserat på kontext. Så kanske är det vi tar med oss olika miljöer viljan att prestera och att mäta oss med andra, att vara bättre eller i alla fall lika bra som killen bredvid, att det liksom finns en sån universell liksom del av den konstruerade eller biologiska manligheten. Mm. Tror du det är det manligt eller är det mänskligt? För det kan jag liksom också känna igen mig. Ja, jag tror att vi alla liksom har ett behov av såklart att få social status och erkännande och så. Men jag tror också att det finns en specifik fiskalitet eller prestationsfixering kopplat till manligheten. Som har att göra med den här lekan vi pratade om förut och hur vi lär oss och hur vi kan uttrycka oss och vad som står till förfogande för oss liksom, när vi söker vår identitet eller skapar vårt jag. Så att säga. Och då inbillar jag mig att det blir lite mer på det sättet, men det behöver absolut inte vara sant, och det såklart beror på lite grann kontext och sammanhang. Mm. Ja, men det tänker jag också. Jag tänker att det är väl också kanske så här olika saker. För kvinnor handlar det liksom om att prestera inom andra saker liksom. Jag kan ju också, där du säger så här att man skäms om man inte, jag kan ju också så här, jag menar, när jag har hamnat i en beroende på vilken period i livet jag är liksom, när jag kom in i det, när jag skaffade barn, hus, jaha, då var det liksom, då skulle jag baka bullar typ. Och så bara, fast det är ju inte riktigt min grej. Och då känner jag mig så här, då säger jag det så här, ja men jag är dålig liksom, dålig på det. Istället för att bara, nej, jag gör det inte. Precis. Men jag tycker det är intressant, för då kan man ju också se att vad är det då som ger status om vi tittar på den typiskt kvinnliga manliga beteenden i olika miljöer och sammanhang, så kan det ju vara så att det här handlar ju snarare om att du får status om du ser
och bekräftar andra. Alltså att om du bakar och fixar och tar ansvar socialt till exempel, så får du någon slags godkännande då, som att det är en bra kvinna. Medan liksom det är andra saker som ger status för män, som kanske mer är att på ett annat sätt ta plats och hävda sig själv. Liksom. Och det var där lite jag var inne på det här med prestation. Även om det också är en prestation att baka, så alltså, det kanske var fel ord. Men att det är liksom den självhävdande prestationsjakten på ett annat sätt. Mm. Verkligen. Men du, finns det någonting då i manligheten och i manliga normer som vi faktiskt är lite dåliga på att lyfta och som vi borde kanske uppskatta mer? Det är så oerhört svårt att svara på, för det beror på naturligtvis då, och det är så tråkigt svar, men vad vi menar med manlighet liksom. Mm. Och då menar jag den typiska, eller mansnormen då. Mm, mm. Det är klassiskt. Ja. Jag brukar inte använda manlighet och kvinnlighet, för jag tycker också det är jättedåligt. Men ja, nu klarar jag mig. Och det vi missar i många samtal är ju också liksom det här med liksom icke-binära identiteter, och liksom att många inte vill acceptera de två polerna, liksom det här binära, utan att det liksom finns många olika stopp mellan där, och det går att förflytta sig också på den skalan och så. Så det är liksom en komplex fråga, tycker jag, med manlighet. Men det är klart att jag vet inte, det är många som pratar om, jag har gjort intervjuer nu, jag och Ida håller på med en ny bok till exempel. Mm. Jag har pratat med många män om hur de uppfattar liksom typiskt man, och då är det liksom så här, ja, men det är någon slags stoiskt ideal, ska inte klaga, ska liksom alltid ställa upp och ska kunna tackla och klara vad som helst. Och det är klart att det kanske finns vissa värden där i att man liksom inte ska ge upp och sådana saker, att det kan vara positivt. Men samtidigt vet vi då från statistiken att om du inte klagar eller pratar eller kommunicerar, så kan det bli större problem längre fram. Så att, jag vet. Ja, men precis. Och det är ju och samma sak om man tänker på det vi då lägger i, värderar i ordet kvinnlighet. Så att ta hand om och liksom se till att folk har det bra är ju en jättegod egenskap. Men ska ju bli ju inte bra när man gör våld på sig själv liksom. Och precis det du säger med manlighet, att det ses som manligt att, jag menar, att fixa, att klara, att hjälpa med praktiska saker. Mm. Fantastiskt om det behovet finns och om alla är nöjda och glada liksom. Mm. Och jag menar, det är svårt att prata om de här sakerna, för att liksom folk kan ju vara så här, ja men det är en typisk man liksom, och så kanske det var att han gillar fotboll och att mecka med sin bil. Och det är inget fel på det liksom. Det är väl alldeles utmärkt. Om det ger någonting både för honom och för andra, så är det liksom så här, ja, det är jättebra. Så att jag menar, det kan väl vara det då, att jag skulle vilja slå slag för att i de här typiska intressena eller så, som vi så ska vi inte skuldbelägga det. Om det liksom inte är på ett destruktivt sätt eller skadar andra. Utan det är klart att man får gilla fotboll eller mecka med sin bil. Men det är också så att alla får gilla det. Och att vi kan bredda vad vi får gilla. Men vi ska ju samtidigt inte säga så här, att du har så typiska killintressen. Det är dåligt för att du är kille. Det tycker jag. Mm. Ja, precis. Och kan jag tillägga så här att det har ju också liksom tilldelats männen ofta, tänker jag, att de intressen som finns, de är lite heliga. Alltså det finns ju, det är liksom, de har rätt att liksom ta ut den tiden så. Det är att det liksom värderas annorlunda och ges, alltså män får mer plats för sina fritidsintressen, exempelvis i heterosexuella parrelationer. Mm. Det är verkligen superintressant hur den dynamiken liksom skapas om och om igen på något sätt, att det är legitimt då med. Och det här med man cave till exempel och sådana saker, att det behövs en någonstans tillflyktsort för mannen i ett heterosexuellt förhållande. Det är en psykolog, nu kommer jag tyvärr inte ihåg namnet på henne, men som ganska nyligen har kommit ut med en bok som heter Han är så bra på att ta egen tid. Och det var liksom det hon fick höra i sina samtal från kvinnor, så här, att han är så himla bra på det här med att ta sin egen tid. Alltså jag har jättedålig koll på tiden. Har du koll på någon klocka? Klockan är 24 minuter över 12. Ja, men du, bra. Då ska vi börja avrunda lite.
Men du nämnde du att du och Ida har ett nytt projekt. Är det något du kan berätta om, eller? Ja, det är väldigt stort och brett just nu. Vi hade över sommaren så hade vi två enkäter ute som liksom handlade om dels hur olika normer och mönster hindrar oss från att leva våra bästa liv, kan man säga. I olika sammanhang. Det kan vara liksom i kompisgänget, på arbetsplatsen, i förhållandet och så vidare. Och sen var det om lösningar och som Ida kallade hacks för att liksom komma runt klassiska problem och så. Och sen har vi gjort ganska många djupintervjuer baserat på de som svarade på enkäterna och sorterat enkäterna och sånt där. Och nu har vi börjat liksom skriva och delat upp i olika områden. Men det är som att vi kan skriva en bok om varje sånt område. Så att det är liksom så här, hur ska vi begränsa oss och samtidigt inte göra det fördummande? För att det är komplexa saker och det finns många ingångar. Ja, det är svårt att vara koncis. Jag förstår. Men också tänker jag en sista fråga. Det vi har varit inne på också. De här frågorna hamnar ju lätt i liksom heteronormativa förhållande spåret. Hur ska vi göra för att bredda den diskussionen? För att liksom inkludera fler? Det är en jättesvår fråga. Ibland måste ju diskussionen vara precis där, i någon slags heterosexuell kontext, eftersom många problem uppstår i en heterosexuell kontext. Alltså, då måste vi prata om dem precis så som de är. Att det liksom är en man och kvinna som lever tillsammans och där i det, med allting vi tar in och med oss i det, så uppstår det problem. Men sen måste vi bredda liksom vad vi kan vara och hur vi kan vara och att det måste finnas representation liksom när vi pratar större. Och det är inte bara det här binära normen, utan det är också att vi liksom pratar om jämställdhet och jämlikhet också ofta utifrån någon slags vit medelklassperspektiv. Att det är liksom den kontexten som definierar vad vi tycker är viktiga parametrar i det här, eller vad vi tittar på när vi mäter vår liksom egen tid till exempel, eller frihet, eller när vi värderar olika saker. Så att vi behöver bredda samtalet generellt och det är en stor utmaning. Ja, men verkligen. Förra samtalet jag hade var med Attila Yoldaz och vi pratade mycket om det. Det är ju alltså, jag menar att all diskriminering handlar ju om liksom en maktförhållande och allting handlar också om någonstans som du också var inne på, det här med gruppen och hur vi förhåller oss till andra människor i en grupp. Och det brukar jag också ofta tänka på så här, som vi beter oss i, alltså det är ju så mycket så här ur beteende att vi ska vara en del av en grupp och helst ska vi befinna oss nära kärnan i den gruppen. Då börjar känna att vi kommer till ytterkanterna, då gör vi ju ganska mycket för att komma tillbaka dit in. Och det där kan man se i många olika typer av beteenden. Men du, då ser jag fram emot en ny bok eller vad det nu blir från dig och Ida Östensson. Och jag följer dig på Instagram, tycker att det är intressant och jag har gett allt vi inte pratar om till min sambo, en man som har läst den. Och vi har faktiskt vi har en stuga i fjällen som vi hyr ut och där har han strategiskt lagt den på sängbordet så att alla som kommer dit ska kunna läsa den här boken. Ja, det är perfekt. Det är som man brukar med Bibeln för, inga jämförelser i övrigt. Exakt. Ja. Du, ha en jättefin eftermiddag och en fin jul. Detsamma. Ja, men tack. Hoppas att vi får ses i verkligheten någon gång framöver. Det hoppas jag också. Ha det gott, tack för det här. Ha det bra. Hej då. Hej.